Nils. Jag är ledsen, men jag tror du har varit av med ditt körkort. Fla. Jaha, du tryckte ut den nu. Kör omkring den nu. Oops. Ja, jag vet inte. Är det där du? Du får styra. Det är jag. Hoppa på. Sätt dig fram. Men den hoppar på där bak automatiskt, vänta. Kan man inte göra så här? Men han hoppar på där bak, du får köra. Alla vet ju hur man åker kring en rocket land där bak. Vi är på väg åt rätt håll. Alltså du har 5 skott med rocket. Är inte det lite tungt? Hiya. Vart är du på väg egentligen? Kan du kolla på mappen lite? Du är på väg. Det är bara att jag åker alltid, för mig åker jag ju baklänges på mappen. Åkte du nyss ner för typ den här backen? Jag åker upp för nu. Åh nej! Nils! Tja! Kom igen! Var det här en smart idé? Alltså Nils. Hade du tänkt köra över det här eller vad? Ja, jag hade liksom tänkt det. Här borde vi kunna ta så. Alltså det är roligt, jag säger ju ingenting. Jag åker bara bakom mig, jag har bara känslan att det här går inte bra. Nils, håll upp av mig! Nej, Nils! Du kan springa den bussen! Nils! Överlevde du? Ja, jag står här borta! Åh! Vi kom inte särskilt långt.